allihopa. Idag så ska jag sminka mig som Felicia Aveklev. Så det här är helt enkelt sminkningen. Så glöm inte att trycka på tummen upp om ni vill se såna här videos och om ni faktiskt tycker de är kul. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så nu går vi över till videon. Jag tror inte att jag har gjort en sån här video tidigare. Jag är inte helt säker. Men jag tror verkligen inte det. För att det borde jag kommit ihåg. Och det var väldigt länge sedan jag gjorde en sån här video. Jag har ju kört nu med full face av olika märken. Så jag har kört lite så här, ja men olika serier. Och jag såg väl helt enkelt liksom när Felicia, jag vet inte, alltså hon har ju verkligen ett speciellt sätt att sminka sig på. Och jag tänkte så här, jag måste verkligen göra en sån här video. Så därför, och det var väl också att jag fick hem lösögonfransar här från Depend och Marcel. Så jag tänkte så här, nu kör vi. Så ja, videon som jag hade tänkt att, eller video, men det är typ en video som jag tänkte att efterlikna idag är den här videon. Där hon har lila ögonskugga. Så det är ju väldigt intressant. Jag har hört att man ska köra på med ansiktsprodukter först. Så jag tänker att jag gör det för att det ska ligga och gro liksom på huden innan. Så vi kör på det. Vi kör lite Beauty Bay. Här har vi Hydrating Serum. Och det är också det. För Lisa har så himla mycket hudvård. Här kör vi Soothing Serum. Så det känns som att på typ senare år har hon blivit känd för att ha så himla, alltså glowy skin. Så jag tänker att jag vill verkligen försöka efterlikna det. Och därför ha då mycket ansiktskräm. Här har vi en Rich Moisturizer också från Beauty Bay. Vi ska göra ögonbryn. Och hennes ögonbryn är ju betydligt mer liksom feathery och buskiga på alla sätt liksom. Ja. Inte lika tunna som mina. För jag vet ju dock att hon får sina bryn liksom gjorda på salong. Så här, så att de ser mer fylliga ut. Så här, färger och får näring och sådana saker. Så jag tänker att jag tar min pomade här. Och försöker att göra mer liksom naturliga och buska. Så jag liksom kör härifrån, håller formen och sen typ ut. För att det inte ska vara så jättetydlig linje. Och sen kommer jag då använda eyebrow gel såklart. För att det här ska bli buskigt så som Felicia. Så det blir mer att så här, att jag sminkar mig som henne. Kanske inte så här specifik sminkning utan typ så här. När jag tänker på Felicia Aveklev sminkningar, vad tänker jag på då? Så där, nu tycker jag att de ser väldigt liksom naturliga ut. Om jag får säga det själv. Bara att den här på den här sidan är den annorlunda. Och jag tänker vi sätter på eyebrow gel direkt. Jag kör min här från eyebrow gel från The Brow Gel. Den är genomskinlig. Och sen så försöker vi göra dem liksom så mycket uppåt som det går. Utan att det ser liksom för konstigt ut. Det vill vi ju inte. Sådär. Ser att det är lite skillnad. Jag slänger på lite ögonskuggsbas. Bara lite först. Eller vänta. Jag tror i och för sig Felicia kör... Ja, nej. Hon kör huden först. Så då kör vi huden först. Och jag tror tjejen inte hon gjorde ögonbrynen först. Men. Ja, en primer som jag liksom, som faktiskt Felicia fick mig att köpa och bli intresserad av. Och jag tror väldigt många andra känner likadant. Var den här primer från NYX. Så jag tänker att det är klart att vi måste köra den. Och hon gör ju så himla snygga saker liksom. Alltså på sina, hjälp. Sina IGTVs. Hon är väldigt duktig för hon kör ju inte så mycket. Nu ska inte den här videon handla helt och hållet om Felicia. Men hon kör ju inte så mycket smink längre. Och jag antar att för att det är väldigt svårt att bara köra smink. Det märker jag liksom att det blir väldigt smalt och nischat. Så jag vet egentligen inte vilken riktning jag ska gå åt. För att om jag ska hålla på och vlogga som alla andra, ja då blir jag som alla andra. Men sen så vet jag ju att jag inte är som alla andra för att jag inte är liksom influencer. Utan
jag är ju en relativt hard working girl som pluggar helt enkelt. Här är då det. Och en foundation som jag vet att Felicia tycker om, det är den här. Först och främst, varför försvinner det här? Det här är fruktansvärt. Men ja, det här är då en CC cream från It Cosmetics. Jag tycker den är otroligt irriterande att hålla i, för det är såhär lossnar. Så jag tänker att vi måste köra den också. Vet ni vad jag tänker göra? Jag har en krämbronzer här. Eller det är egentligen concealer från Kevin Kwan som är mörk. För hon har ju väldigt mycket glow helt enkelt. Och för att bibehålla det här glowet så tänker jag att vi kör lite cream contour innan foundationen. Så jag har en borste här, den här är inte till för det. Och sätter det liksom i ytterkanten och här vi ska ha bronzer. Och så smetar vi ut det. Och det gör att sen när jag sätter på CC-creamen så kommer det här blandas in lite bättre med foundationen. Och nu ser jag, nu tog ju jag jättemycket här. Oh my god. Ja. Det här var inte meningen. Men förhoppningsvis ser det här bättre ut sen. Och så vet jag, jag sminkade mig till Amanda Lundgren. Den videon slutade ju med att hon reagerade på. Så himla sjukt. Okej, nu kanske ni bara, vad fasiken gör hon? Jag vet inte riktigt. Jag tror mig ha sett det här någon gång. Lol. Okej. Den är lite mer orange än vad jag kanske. Alltså det här ser jättekonstigt ut. Det här är inte vad Felicia gör. Men då tar vi lite CC cream. Som är då betydligt mycket ljusare. Jag tar min hand. För att jag vet inte vad jag ska göra av det här annars. Och då tar det på ställena jag inte har satt. Den här luktar för övrigt citron. Och ni bara, nu syns inte det där ändå. Jag börjar förstå det nu. Men det som händer nu är att det här blandas lite mer. Så jag tänker så här, det kan väl vara jättekul att testa lite andra metoder. Och den här hade jag inte testat tidigare. Eller hur? Och jag behövde otroligt mycket mindre produkt. Liksom jag har hur mycket foundation kvar här. Jag tycker jag ser liksom väldigt glow ut. Jag tänker att vi tar en spray här från Kix. Duttar in det här med baksidan på svampen. För att det ska se liksom jämnare ut. Och mer återfuktat. Men ni ser, det ser inte katastrof ut som du gjorde här för ett tag sedan. Lol. Så, och vi måste ha concealer. Och då kommer jag använda en från Makeup Revolution. Conceal and Define. Men jag tror inte ens att hon brukar använda så mycket concealer. Men ja, som sagt, det är att jag inte tar så mycket concealer för att det ska se, liksom behålla glowet som vi har här. Vi ser. Och jag vet att hon brukar använda sig utav NYX. Mycket NYX-produkter. Jag vet inte om hon har varit, jag tror hon har varit ambassadör. För jag tror att den här kan vara för mörk. Jag ska testa. Kolla, den ser lite mörk ut. Jag vet att hon har använt RCMA-pudret. Och jag har ju den i sån här liten behållare. Det här är ju det pudret jag rekommenderar. Alltså mest. Till alla som undrar. För att det blir alltid liksom snyggt. Så jag försöker sätta i liksom det här pudret så att det inte går över liksom glowet här som vi har fått. Nu tänkte jag bara kör liksom. Jag tar lite näsvingarna. Lite här. Lite här. Vi behöver lite mer bronzer för att bara sätta det här. Jag tycker dock att det ser bra ut. Men vi tar lite av den här bronzen från Fenty. Och bara gör som lite contour.
Precis här. Vi har ju kvar lite från krämbronsen. Men bara liksom för att sätta det lite grann så att det inte rör på sig. Och en highlighter som jag vet att hon har använt väldigt mycket. Och det är faktiskt en hel produkt är den här, när jag tänker efter. Så jag tänker, jag vill testa den lite så här by its own. Så vi kör den här highlightern. Den var fin. Jag typ duttar på för att inte flytta på någonting. Så härligt. En sak som Felicia brukar göra är att använda sådana sticks och göra så här hjärtan på. Jag vågar inte riktigt det för jag vill inte flytta på det som under. Men jag tar den här 50 råsen. Och duttar in lite värme här. Dock tycker inte jag att det här syns så mycket. Men det blir i alla fall lite glow. Och lite värme tycker man att man ser, eller? Mm. Placerar. Mm. Nu börjar man få lite härlig gold. Alltså ser ni? Det ser jättehälsosamt ut det här glowet som jag har. Jag kan ta den lite här liksom vid ögonbrynsböjet. Så, jag tycker jag ser väldigt återfuktad ut. Så vi tar en till liten. Jag kör lite Mario Badescu. Så, och då är ögonskuggsbasen satt och jag ser helt galen nu. Så vi ska jag hoppa in i ögonen. Och jag fick ju då massa videos av er skickade till mig. För det var främst liksom ögonen jag var ute efter, så här, vad ska jag göra för ögonsminkning? Och då skickade ni ju den här lila coola sminkningen. Så det är den jag kommer att försöka efterlikna. Och paletten jag tänkte använda är från Morphe och Jaclyn Hill. För jag känner att de här har perfekta, de perfekta lila tonerna. Det verkar vara liksom lila hela locket. Och sen kör jag typ en cut crease med massa glitter. Ja. Och lösång och fransar såklart. Så det blir jätteroligt. Bra att man inte har eller tvättat sina borstar innan det här. Jag tar i alla fall den här borsten från Hiccup Short Shading. Och så kör vi färgen Not My Journey. Och det är den andra, vänta. Det är den andra lilaste. Eller mest lila skuggan som jag tänker att vi lägger in the crease. Så det här ser jättekonstigt ut. Alltså gud vad ser så läskig ut. Ja. Så, det vi ska göra här mest är att liksom bara bygga oss uppåt lite. Nu har ju jag väldigt mycket mer utrymme här från öga upp till ögonbryn. Hallå? Så det är väl där utmaningen ligger. Att få det här att liksom bli likt. Men ja, vi jobbar oss uppåt. Helt enkelt. Jag ser en liten nyans, vi tar den färgen. Vi tar en ytterligare färg, typ vilken är ljusast. Ja, vi tar den skuggan för att få till övergången liksom mer. Men inser, hon har inte så här rosa. Men jag hade velat göra den så här liksom. För då går jag liksom inte upp för mycket, för att det har hon liksom inte gjort.
Och hon har ju jättemycket glitter. Och jag har två olika produkter. Vi har först den här från NYX som är alltså så fin. Och sen har vi den här från Tarte. Den här. Jag tror nästan att jag måste köra en liten cut crease innan så att inte färgerna liksom ändras. Och hon kör ju sin cut crease väldigt långt. Att jag sätter på den här då produkten från Tarte. Oj, oj, oj. Det är så snyggt. Jag går in lite med den här skuggan och i övergången då. Sådär, och jag tänker att i och med att man sätter på lösögonfransar så är det nog bra att ta en liten eyeliner. Så då tar jag en från NYX såklart, för att hon gillar ju NYX. Så jag sätter det bara vid fransraden. Sådär, och nu ska jag sätta på fransar. Och som ni vet så använder jag ju aldrig lösögonfransar. Det är, jag vet inte, jag har bara såhär haft också turen att jag har väldigt långa fransar. Så att jag liksom inte behöver sätta på lösögonfransar. Men ja, och då är det ju då Felicia Överklev som då älskar att ha lösögonfransar. Så jag måste ju självklart ha det i den här sminkningen. Så då här är ju då fransarna från Depend och gjorda av Marcel. Så vi kör helt enkelt på med lim. Jag har ett duolim här som jag sätter på. Med genomskinligt. Och så vet jag att man ska vänta jättelänge. Då kan jag sätta på mascara, för det tror jag att de gör innan. Och nej, hoppas inte det här för lång tid nu. Jag kör Boom Boom Lashes. Gud, jag blir alldeles så svettig av att göra det här. Okej, det jag märker är att den inte riktigt fastnar. Men annars verkar den sitta på bra. Men det är liksom här inne. Men jag tror att vi kan fixa till det sen med typ att sätta på lite eyeliner där inne också. Så kommer inte det synas. Det jag känner är att de är inte så liksom böjda som typ mina egna fransar är. För mina brukar mer gå uppåt, men det gör att man ser ögonskuggan mer. Det här ser helt sjukt ut, för att jag brukar inte ha fransar som ni vet. Vi har en highlighter här från Joer som jag vet att hon har använt. Så jag tänker att vi tar lite mer bara precis här mitt på. Och att vi använder den även här. Och så lägger extra mycket här. Så, nu börjar vi närma oss. Vi ska köra läppar. Och där verkar hon ha något nudigt. Brunt. Okej. Vi kör den här från Kaja i färgen Sonoran. Så ska vi se vad vi har för liquid lipstick. Vi har den här från Kaja. Eller vad säger jag, från Indie Beauty i färgen Amina. Den är superfin.
nu är vi klara. Så, ska vi kolla lite närmare. Det tog så lång tid det här. Så, vad tycker ni? Blev det likt? Om vi lägger in hennes video här. Men ja, jag tyckte att det var väldigt intressant att liksom, ja, prova lite andra tekniker. Väldigt så här, alltså starka färger på ögonen som jag typ aldrig skulle typ gå ut med. Utan, alltså nej nej nej, jag är väldigt så basic. Om jag går ut, jag tar den här. Om jag ska ut och festa, då är det verkligen de vanliga tonerna. Så aldrig såna här färger. Men, oj, jag har inte ens gjort mascara på nederfransarna. Det är väl det också som liksom Felicia har kunnat liksom göra och göra sig liksom annorlunda och så här differentiera sig mot alla andra genom att just göra lite mer vågade sminkningar. Och sen är hon ju otroligt snygg. Men ja, jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här videon. Tryck gärna på tummen upp om du tyckte att den var lärorik och intressant och minst sagt rolig att titta på. Så får du jättegärna prenumerera. Jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här videon. Så ses vi nästa. Hejdå!